Hej på er och välkommen till veckans upplaga av Travspegeln på Bergsåker. Trav-tv som vi kör varje vecka när vi har trav då naturligtvis, och den här veckan är onsdags lunch. Endast 5 lopp och vi får finna oss i det under mars månad. Sen i april så kommer det lunch 9 som det kallas. 5 rätt i fredagskväll. Vi sprack på andra spiken från Sandsund, men jag tycker att vi föll med flaggan i topp. Fick svar om ledningen, om hästen i ledningen kördes offensivt eller var hepsig. Det har inte jag någon förklaring till, men sist i mål var den i alla fall. Men Fonsan gjorde ett tappert lopp utvändigt ledaren, och jag tycker dessutom att Karin Nilsson gjorde någonting som jag måste säga tycker är fantastiskt skickligt. Hon tog upp sin häst 800 meter kvar eller 750 kvar, släppte förbi den vilt forcerande hästen i tredje spår. Följde med i rygg och var trea mål knappt slagen om andra priset och gjorde ett riktigt, riktigt bra lopp. Intressant. Och se framöver, hon har verkligen utvecklat hästarna upp hos Marcus Bilström. Men nu kastar vi oss över kallbloden i V4-1 och börjar med att titta lite bilder på Robertsbergs nyförvärv, Fjällhumlan nummer 2. Kom upp till Bergsåker och starta en start i slutet på december för Håkan Wallberg som gästkörde, som hade kört hästen i tidigare starterna. Sen fick Robert Berg chansen och när vi kommer in då 300 meter kvar så sitter ju Robert på leken helt okörd. Och ni ser själv när han svänger in och upplöper så känns nästan som hon styper och snubblar. Det löper hon ju absolut vunnit och det kände ju Robert också. Ordnade köpare och köpte hästen och behöll den. Sen har varit anmält till Bollnäs en start, men det var en sån där breddtravskväll och jag tror Robban ville känna på henne i lopp direkt sedan igen. Nu är det ju lite tveksamt, man vet ju inte hur hon hanterar formen, men jag tror att hon är ett par sekunder bättre redan nu. Och det finns väl alltid lite grann risk när man inte har gått så fort i klasserna, men den här kommer säkert att ramla upp med. Jag garderar med 3 Hibofaxen som mötte 9 Konsvia senast på Östersund. Då felade Konsvia, om vi pratar om henne, direkt ifrån in i första kurvan och tappade en 10 med 15 meter. Sen trampade Hibofaxen till ledningen varvet kvar och tryckte sönder ledande då 3-åringen Euphoria. Sen blev det långt fram för Konsvia på sista långsvidan, men hon avgjorde ganska säkert in mot mål. Och jag plockar med bägge 2. Sen tar jag med nummer 4 Trönö Jämta som jag har hållit på nött på med. Hon har i alla fall 31-40 i tid i kroppen och senast galopperar hon med chans på segern på vad jag förstod sista långsidan. Sen tar jag med nummer 7 Närby Laser som jag har tjatat på med flera gånger. Och senast så var vi med på V75-dagen vi hade på Bergsåker. Då galopperade han inledningsvis men kom igen storstilat. Och även om han inte var riktigt, riktigt het sista 150 här så tycker jag ändå att man har kommit rätt med honom upp på stan, helst med Bollstabruk. Ingvar Nyberg som kör också har lugn och säker hand och lossnade bara för hästen. Det var väl lite tveksamt den här kvällen när han fick stryk av Västkorns Eskil, men den visar fram och fötterna efter, så att Närby Laser är ju given fartmässigt i kapacitet. Kapacitet har också 11 Pelle Stegg, om vi går vidare till honom då. I nummerordning så hade jag ju 2, 3, 4, 7, 9 och så 11 Pelle Stegg. Galopp senast också ifrån start, strax efter start berättade Thomas Lundgren att han har krångligt väldigt. Sen när vi kom in 400 meter kvar, då har han 25 meter fram, men avslutar i väldigt positiv stil och då sitter ju Thomas och håller i hela tiden. Det är ju krångligt med den här hästen, han har haft lätt för att galoppera, har väl gjort så nästan i alla starter. Den Anders Högberg från Gävle som hade hästen från början inledningsvis, som han som hade Flower Man, och så har han ju Timjan bäst med fler kallblod och en riktigt duktig amatör, men han gav upp och Thomas har fått haft hästen och i Bollnäs så vinner han väl del upp i alla fall, även om jag tror att det var klart sämre motstånd då, och så sen går det väl inte att hålla på att lägga 20-30 varje gång, men han är ganska nöjd med läget Thomas, och dessutom att hästen blir lugnare och lugnare för varje start. Lunchdubbens första avdelning via 4-2, sträck för 3 Jack Bauer som var med på Solvalla senast. Fick ett snällt lopp av Thomas Dahlborg i tredje, fjärde invändigt och kom ut ungefär 150 meter från mål. Gick bra, avslutade bra, det gick 12 sista 5 på ledaren och han avslutade väl i alla fall en 13-14 sista 400 på bra sätt. Tycker att hästen kanske inte är direkt gynnad av voltstart och tycker att han fungerar bäst när han har varit med efter startbil, men han skötte sig på Solvalla från femte spår, men volt steg inledningsvis. Sen tar jag med nummer 6 Googla som var med på Gävle senaste starten. Visserligen en häst som har varit med i lite enklare gäng tydligtvis, men
faktiskt måste jag ju säga, det här visar en riktigt bra takter från start. Spetsar ju hur lätt som helst från femte spår och var starten före på dem med spetsaren från sjätte. Så viss Orkes, hon orkar väl inte riktigt följa på Gävle där sista 100, men en bra häst som slog henne, och ja, jag tror att distansen passar som hand i handske, och startsnabb är hon, och Klasse Lilliqvist är absolut ingen bluff i Sörken. Har han bara att köra någonting att köra med sig, han alltid med det fram, och sen att han då inte haft något speciellt högklassigt materiell de sista åren. Se bara på Fredrik Sickberg som inte följde sin tränarkarriär och gick tillbaka till hovslageriet. Har man någonting att köra med som stamping som man hade i lördags, då finns det ju alltid prestationer att göra för dem som kanske kommer på sidan ibland. Och dessutom vill jag ju speciellt också tycka att Björn Ekmark och gänget runt som hade gjort ett fantastiskt fint reportage om Leino, finska killen här som har tagit över träningen av stamping. Mycket, mycket sevärt, och en bra bild av travsportens vagga var det. Vi går vidare och glömmer bort det där och går till 7 Sovott. Där pratar jag med Kristina Wallin om i veckan här innan jag gjorde tipsen till hemsidan och ranka. Och hon tyckte faktiskt att Sovott skulle vara lite intressant. Hon hade kört tryckvagn med på söndag på dagen och demo hela stallet. Carl Junkers hade varit ute, och den här är bra i ordning. Har ju lite svårt att sköta sig. Senast så blev han ju utvändigt ledan och galoppera, och gången före så blev det ju också tokerier. Men fartmässigt så drog han gott och distansen är den bästa. Kommer han rätt på ifrån början och kommer kanske med, ingen spetskandidat tyckte Kristina, men långt framme. Sen har vi då ett riktigt långskott, 8 Quantum Bond. Björn Porkin Svensson Persson får följa med på Mingibong den här veckan, och det kan ju tyckas lite vanskligt för han tillhör väl inte den kommande tusenklubbsgenerationen, det kan jag väl lova. Snäll grabb som gör sitt i Sörken och ska inte orera över hans skicklighet. Men här på Östersund, när han var med i början på januari, då skulle han ju haft medalj som lyckas förlora loppet. Men det känns väl som man bara sitter och åker och ungefär 30 000 vrålar på elitloppsläktaren. Jag förstår Björn också. Han kör 12 ifrån 700 ner till 300 här. Eller 10 förresten, 10 körde han i 400 meter, och då fick ju Quantum Bond lite mjölksyra sista 100. Men det är en bra sprinter, och senast så satt den faktiskt lite småfast på Bergsåker, eller näst senast och veckorna efter. Sen har jag ingen koll på vad den gjorde upp Östersund senast, men då mötte den ju väldigt bra hästar och var stenhöft tempo. Skulle Björn bli kvar invändigt här och få en bra position, komma ut någonstans 350 meter kvar, då tror jag inte den är helt borta. Ett intressant långlopp har vi som andra lunchdubben V4-3, och vi tar och tittar på ett Concert Broline som startar på V75 tre dagar före julafton. Det var det lopp som Demo vann, och det gick ganska fort sista 300 där, och i min värld så tycker jag Concert Broline gör kanske ett av de bättre lopp jag har sett den göra. Nu är det klart, det är inte helt lyckat med ett innerspår och det är bra hästar med i loppen, men med på kupongen ska han i alla fall. Sen tar jag med nummer 3S Ribston som är duglig. Han gör lite platt matcher utemellan, men får följa med på kupongen då han har vunnit på distansen tidigare. Sen tar jag med nummer 7 Rosla Day som är numera ute hos Robert Skoglund på Volmstad. Han har ju börjat gå tränarkursen, och det är en lite annorlunda upplägg numera. Det är ju inte 6 veckor där uppe på Vången, utan man tar det etapper, och Robert berättar att det var en flicka där uppe på kursen som han hade pratat med som hade den här som rådde om den här och skickade med den ner, och Robban är jättenöjd med intervalljobben där ute. Kanske hellre hade sett att det var 2-1. Hästen är i alla fall extremt startsnabb, och ledningen den kunde ingen svara. Rosla Day om tyckte i alla fall Robert av det han hade känt på hästen. Kanske inte så speciellt imponerande resultatrad, men vi får väl se. Det kan ju vara så att den trivs här uppe i Norrland. Tjänar i alla fall 135 000 2013. 8 New Shadows har svårt att övertyga hos Robert Berg. Bra här när den vann ett punkt 21 lopp. Sen har det varit 2 galopper på Bergsåker och på Romme senast, så såg jag faktiskt inte till honom. Det var den dagen en fredag kväll då Robban hade Bro Viking ut också.
Sen tar jag med nummer 10, Elegant. Tveksam även den senast, har bytt miljö, tränas ut på Alnön. Jag vet inte varför den var så seg, men ingen form alls. 11 Stor och Fantastisk, Svante Båtshäst, gör ju också bra lopp, tål distansen, men har ju lätt för galoppera den också. Och Erik Adelsson tog upp 500-600 meter kvar och lät den följa med bara i kön sedan. 12 Rasso Rosso Dock var ju riktigt bra på Bergsåker när den vann från ledningen över 2-1. Senast var den med över 2-6 lopp som vi har bilder på. Tyckte faktiskt att 400 meter kvar när luckan kom skulle, ja, kändes som han var som starten före, borde han ha varit med i segerstriden. Nu var det ju en start som var tilltänkt inför V75-dagen våran den 25 januari. Då brydde man sig inte om att anmäla Anders och gänget for till Prix d'Amérique, och dessutom behandlar man koterna på den här. Kanske han var lite för tunt jobbad. Jag tycker i alla fall att man tar med honom även om man inte kommer från en sådär övertygande insats, men distansen klarar han av på alla sätt och vis. Mycket snack var om 13 Star och Fighter. Caroline Åkerlund som tidigare jobbade hos Robert Berg jobbar nu mera hos Henrik Svensson. Hon var med. Det loppet kan ni titta på arkivet. Jag har inga bilder på dem. Det loppet, men hon sitter ju helt okörd ifrån 6-700 i kön utav fältet där. Och till slut så, när hon ska försöka flytta ut så rullar ju hästen över i galopp och galoppera. Här kan vara ett kul läge och smyga kan vara en varm och god 10-oddsare. Det finns några som jag lämnar också som jag tyvärr inte har råd att ta med. Det är ju 6 Five Aside som gick bra i senaste starten. Och 15 Pokta Pock som jag också tyckte gjorde ett bra lopp på bollen senast. Skräll vann ju för 3 starter sen och var väl lite sämre gången efter. Men nu gick den bra igen. Inte helt lättlöst med 15 hästar att ta sig därifrån. Men har man 9 kan man ju ta 11. I sista V4 så spikar jag nummer 8, Victor Noyer. Var ju riktigt fin på Hagmyren när den vann för Kent Åklund. En start i somras. Sen var den riktigt fin också i början på november för Björn Goop. Avslutade 14, sista 7 då. Sen har vi bilderna från Bergsåker där den satt utvändigt ledan. Och man tänkte att nu bara avgör den. Men var inte riktigt i full träning, ja, kapacitet då, och lite snöpligt så förlorade han. Det var en av Kai Widells segrar den dagen. Han körde åt Hellmans där från Stockholm. Och ja, Victor Noyer galopperade senast efter träningsperiod på Solvalla direkt när bilen släppte. Så att lite tveksamheter är det väl, men vi går på en spik. Vi måste ju ha det, och fick till hela 192 rader, nästan 400 spänn då. Så vänder jag blad till det sista. Jag ska plocka fram och prata lite grann om V64 på torsdag på Östersund. Jag har ett kul drag om det, om ni tittar på Bergsåkers V4-lopp. Första V4-loppet då vi körde förra 14 dagar sedan, en onsdag. Och då det fjärde avdelningen så vann ju Tandsmärta. Men om ni tittar på den hästen som Uffe Eriksson körde, Blirsjur. Nu sitter norsken, lillnorsken Jan-Ove Olsen upp. Och jag tycker att hästen såg riktigt förbättrad ut senast. Man har börjat vänt skorna på något vis, berättar ju Peter Erik och Johansson som tränar hästen. Och ja, den såg riktigt fin ut, och det löper sa Uffe Eriksson att han förmodligen hade kunnat vunna om han har fått lucka. Möter väl kanske lite annorlunda hästar och bättre nu, men får han sitt smyglopp och så norsken upp. Det är ju en norsk import det här som jag själv var med och förmedla, så att jag hoppas verkligen att han visar vad han kan. Sen har vi då Charlie Sund i den fjärde avdelningen som Robert Berg kör åt Marcus Biström. Var ju mäktig upp i Östersund, eller Umeå, och Östersund bjuder på ett ungefär liknande underlag. Så att jag tror att det är en bra chans. Sen blir det en intressant match i den sista avdelningen. Tantöff på start, och sen har vi då Bro Viking 20. Och så har Jomar Bläckan en av sina kanoner på samma folla. Kanonfint lopp, och det blir en riktigt intressant torsdagkväll. Intressant redan på onsdag hoppas jag det blir med systemet vårat, och så hoppas jag att vi syns till veckan igen då. Lunch V4 igen med 5 lopp, och sen den 12:e då smäller det. Får vi se den här veckan hur det ser ut med den här sändningen som går på Åby den här veckan tillsammans med Solvalla. Ha en trevlig onsdag på Bergsåker, ni som åker ut, och lycka till med spelet ni övriga.